Jag tycker att vi har en jättebra match från start till, ja, vad är det kvar? 40 sekunder eller något sånt där. Och då blir det en olycka, eller det blir en icing puck, och vi har 5 spelare på isen. Så har vi Händemark som ska åka och ställa upp för tekning, då får han inte teka för domaren, för linjedomaren. För han vill ha in Jensen istället, Jensen var inte ens på isen. Så det är ett mycket, mycket märkligt beslut som tas. Och det är klart att Händemark åker till båsen när han blir utkastad från isen efter en icing puck. Det är jäkligt olyckligt, för reglerna är att de 5 som var på isen när det blir icing puck, de måste spela vidare. Så att jag förstår inte riktigt det här domslutet. Och det är klart att det blir lite frustration då, och vi frågar linjedomaren varför det blir så. Då får vi en utvisning till. Jag förstår mina spelare att de frågar det, för det hade jag själv gjort också. Så det är ett väldigt konstigt beslut att ta bort spelare som är inne på isen vid en icing. Det får inte förekomma. Så att, och där rinner ju matchen ur händerna på oss naturligtvis. Frågor? Ja, hur det känns efter som slutet blev? Ja, det känns förjävligt. Har du varit med om något liknande? Det vet jag inte. Det tror jag inte. Jag tror ingen har varit det. Och stämningen nu i laget, är det... Ja, det är inte så... Alltså, vi vill gärna spela mot motståndarna om matchen, att det ska avgöras på det sättet. Inte på sånt här sätt. Det känns ju inte liksom fair på något sätt, tycker jag. Känns det som ni är bestulna på? Ja, det skulle man kanske kunna säga. Fler frågor? Får du lov att prata med domarna nu efteråt, eller har du haft någon dialog med dem? Nej. Fler frågor? Henrik Stid, hur ser du tillbaka på den här matchen? Tycker ändå vi startar helt okej. Får göra ledningsmålet där. Sen efter ett tag så tycker jag vi tappar Malmö, tar över initiativet i första perioden. Andra perioden har vi väl något läge, ett ribbskott i 2-0 där, men sen tycker jag Malmö tar över den perioden också, är bättre än oss, vänder också matchen där i andra perioden. Inte nöjd med hur vi hanterar vårat penalty kill, är inte alls bra idag. Malmö får göra 2 mål. Sen i tredje perioden tycker jag vi har en ambition att komma ut naturligtvis och vända runt på ett och försöka skapa lite energi, men jag tycker inte vi lyckas inte med det första 10 minuterna i varje fall. Sen har vi ett byte när Erik driver upp pucken och vi får ett längre anfall, och vi har ett par stolpskott tror jag i samma byte där, och efter det så tycker jag faktiskt att vi tar över äntligen och kommer in och får spela i anfallszon och får lite långa anfall, skapar ganska mycket målchanser, och till slut så får vi in pucken då. Sen är det här som händer på slutet, och då får vi naturligtvis, när man får ett sånt gyllene läge och spelar 5-3 i över en minut, och då får man väl en förhoppning om att vi ska kunna avgöra matchen, och det lyckas vi göra, och ibland så studsar det med en, och jag tycker sista 7-8 minuterna gör vi riktigt bra i tredje perioden. Sen att slutet blir som det blir, det är ju, jag vet inte om man kan kalla det för tur, men det var till våran fördel idag. Frågor till Henrik? Ni drabbas ju av en från bänken också med typ 5 minuter kvar. Vad är det som sägs då? Vem är det som gör någonting då? Ingen aning. Det var diplomatiskt. Fler frågor? Tack så mycket.